Här var en fin bild, rätt så gammal. Vad säger upphovsrätten om ett fotografi? Och hur kan vi jämföra det med en litografi eller en akvarell? Vi kommer in på ämnet närstående rättighet. Och det ger inte riktigt lika bra skydd som upphovsrätt. Närstående rättigheter tillämpar vi då vi har någon som filmar. Alltså det är ju också en skapande verksamhet att filma en viss händelse, till exempel en teaterföreställning. Också en ljudupptagning av ett musikuppträdande faller under närstående rättigheter. Om vanlig upphovsrätt är i kraft 70 år efter upphovsmannens död, så är närstående rättigheten i kraft 50 år efter att det här fotografiet blev taget. Så den här är helt säkert äldre än 50 år och jag kan således använda det.